I Matteus 22 och 36 så får Jesus en fråga. Han får frågan: Mästare, vilket är det största budet i lagen? Och han svarade: Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ och av hela ditt förstånd. Det är det största och första budet. Sedan kommer ett som liknar det. Du ska älska din nästa som dig själv. På dessa två bud hänger hela lagen och profeterna. För några veckor sedan så firade jag och min hustru silverbröllop. Vi har varit gifta i 25 år. Det är nåd. Vi la ut det där på Facebook och vi fick mängder med gratulationer. Och bland alla gratulationer så var det någon som gratulerade med att skriva: Störst av allt är kärleken. Och jag klickade gilla-knappen eftersom jag förstår att det här är en gratulation. Men det är någonting i mig som skavde lite grann. För man tänker lite så, det där stämmer inte helt. Vi som hängt med lite grann i kyrkliga sammanhang och läst Bibeln vet att det där kommer från avslutningen av kärlekens lov från 1 Korinthierbrevet 13 och vers 13. Och där står det: Nu består tron, hoppet och kärleken, och störst av dem är kärleken. Alltså störst av dem i jämförelse mellan tron, hoppet och kärleken. Där är kärleken störst. Men störst av allt, den platsen, den är bara tillägnad Gud. Gud är störst av allt. Men då kanske någon invänder och säger: Ja, men Gud är ju kärlek. Och det är sant. Första Johannes brev, kapitel 4, vers 8 och vers 16 säger: Gud är kärlek. Men att Gud är kärlek innebär inte att kärleken är Gud. Dessutom så blir det väldigt klurigt i vårt svenska kontext. När vi pratar om kärlek så pratar vi väldigt mycket om den erotiska kärleken. Nästan till största delen. Men problemet är att Nya Testamentet använder inte ordet eros som den erotiska kärleken kommer från överhuvudtaget. Istället är det andra ord som används. I de här verserna som jag läst här nu så används ordet agape. Och agape står för den gudomliga kärleken. Den kärleken som ger, som ser till den andres bästa även på bekostnad av sig själv. Jesus visar den här kärleken när han väljer att bli människa. Gud själv väljer att bli människa. Han väljer att gå hela vägen till korset och dö för vår skull. Han tar våran synd på sig. Han ser till vårat bästa även när det kostar honom själv. Han visar vad verklig kärlek är. Det är den kärleken som både första Korinthierbrevet 13 talar om och det dubbla kärleksbudet att du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och din nästa som dig själv. Det är den kärleken Bibeln talar om här. Och om vi ska vara riktigt ärliga så har vi brutit mot den, varenda en av oss. Vi har sett vårt eget bästa, roffat åt oss. Men Jesus älskar oss. Han gav sitt liv för dig och för mig. För att vi skulle bli förlåtna och bli renade. Och när vi tar emot honom som Herre, som frälsare, då ger han oss fullständig rening. Och i Jesu uppståndelse, för han uppstod på tredje dagen, så frigörs kraft. Så att när vi söker Herren så ger han oss kraft att älska på samma sätt som Gud älskar. Han fyller oss med sin egen kärlek så att vi kan visa hans kärlek till våra medmänniskor. Då börjar vi leva utifrån det dubbla kärleksbudet. Men Herren längtar efter vår gemenskap. Han längtar efter att vi ska vara i gemenskap med honom i bönen, i bibelordet. För där kan han förvandla våra hjärtan. Vårt inre. Han kan fylla oss. Han vill fylla oss med sin kärlek. Och utifrån den kärleken kan vi leva ut vår kärlek. Guds kärlek till vår nästa. Jag vill ju komma.
Som du har.